Wazza! Nu ska vi göra en Halebop remix av deras soundlogo. Okej, Two Step. Senast coolaste beatet från Jay Gonzalez. Melodin gillar vi. Den tar vi ner sen då. Halebop Labs. Aha, jag gillar trummorna. Vad tycker ni? De tar vi. Kanske melodin också. Ja, men visst. Vi kör. Ner med trummorna. Tryck på download. Trummor. Kommer ner. Sen så har vi melodin, va? Jo då, så att här kommer den. På väg ner mot datorn, men något mer. Vad säger vi om Halebop Guitar? Drivande, sköna, pulserande guror. Oj, det här kommer bli mumma. Alright, nu är det dags att öppna sin DAW. DAW betyder alltså Digital Audio Workstation. Det kan vara allt från Soundtrap till FL Studios. Eller kanske som i detta fallet Logic X. Då lyssnar vi. Okej, Halebops originalfil. Våra trummor. Vår lilla melodi. På med gurorna. Here we go. Men var är Jay Gonzalez? Kom igen. Yeah. Here we go. Det börjar likna något. Okej, what's next? Jo då, vi måste göra någonting eget. Med en liten skön midi-synt kanske, någon liten melodi. Vad sägs om Avenger? Den gillar vi. Okej, är du med då? Okej, 1, 2, 3, 4. Aha.